Hallå, välkommen ska ni vara till Monsterjägaren. Jag bestämmer mig för att spontant spela in här, för nu håller vi på att tukta en gigantisk beast. Och med mig har jag Marco, Markolio. Hello. Basically, det enda man ska göra mot den här är att stå och tukta sönder den med cannonballs. Tack. Jaha, den här var redan. Den var redan tömd, alltså. Nu har vi armborst istället. Jävlar. Boom. Fan, reloadar man då? Jag ska se om jag har någon ballista. Jag har inga skott. Här finns det ballista armor heter det. Då kan du skjuta med de här, ja. Ja, pilbågarna. Armborstarna. Jag vet dock inte var som man ska skjuta för att det ska ge mest damage. 20-20. Har han sagt till någonting om att att vi ska skjuta med de här specialgrejerna? Ska se. Alltså de här fåglarna är något irriterande. Lite. Jäklar. Ska se. Nu börjar han sura här. Jag vet dock inte. Jo, kolla! Nu skjuter de ju de här weekend-grejerna. Now hammer it with all you got. Okej. Nu ska vi se. Där har vi skottet. Som ska in. One shot binder. Ska vi se. Ballista. Ska jag skjuta den? Blöpp! Så. Nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra annat än att fortsätta skjuta med våra kanoner. För sen kommer det vara en fas 2. Som innefattar att han slog sig lös. För vi måste ju klättra på den här jäveln, om vi säger så. Och det är ditt jobb, Marco. Jag ska stå och titta på. Okej. Okay. I will do you proud. Vad är det här? Ja, bara carva Barnos. Är det här Barnos? Är det de vi ska döda sen? Ja. Det är såna. Fast i en arena, så det är event-questen. Aj. Du har skrika på mig. Boom. 40 skada. OP. Ja. Boom. Bara visst ett skott. Du ser vart jag är på kartan, va? Jag är längst mot höger. För det kommer komma ett state då du måste komma hit, för då ska vi fria med Wingdrakes. Men jag tror att han lär se till oss. Men det är bara att fortsätta skjuta med kanonerna, som fan. Nej, just det, han kommer ju fan breacha through här. Ja, där borta är det. Boom! Han sket i precis allt. Han sa no more. Så där jag står nu, dit ska du. Ja. Good day. Eller? Jo, här. Wait. Nu, hitching post. Nu ska vi se. Och nu är vi på han. Och här så ta allt du fucking ser. Titta dig omkring och liksom, vi letar efter såna här. Vi kan gå hit först. För du kan mina grejer på den här saken, och de grejerna är ganska rare, om vi ser så. Typ här. Dragonite, Macalite. Okej, de var inte så överdrivet rare, men du kan få delar från själva monstret också. Dragonite, det är bättre än ingenting. Yeah. Och den här saken har... Det är inte så att vi bara ska ta och slå på ryggen, utan han har ju såna här magma cores i sig. Så vi ska bara klättra och slå på stenar här inne. Och den här, när medan vi står och slår så kommer det bli sprickor. Och då måste du sluta slå och akta dig, dodge åt höger. För du ser att den
den har som ett ställe där den inte skjuter. Så där sprickorna blir, där gäller det att ja, akta sig. Så nu ska jag dodga hit till exempel. Perfekt. Jag kan tycka att den här borde gå sönder snart. Jajamän. Och nu droppar det lite grejer här. Sora Magdaros fragment. Här där jag står nu. Och här kan man mina. Heatscale. Men kolla här, Marco. Här tror jag det finns någonting för dig som jag kan plocka upp. Jag har ingenting här. Inte? Nej. Nej, ja. Då skuttar vi vidare här på sidan. Whee! Bam! Mitt set är för övrigt så jävligt coolt nu. Odogaron. Jag vill uppgradera min hammare också egentligen. Men den är fortfarande ganska... tuktig, om vi säger så. Så den duger fortfarande. Och Marco har just uppgraderat till sina Jartodes Dual Blades. Så han är ganska pumped också. Här har vi också en jävel som är lite jobbig. Jag insåg just en grej. Att här kan jag hoppa upp och göra den mest fantastiska attacken i världshistorien. Och jävlar vad den där sprängde. En small. Jag ska göra den här. Spanen är här. Alltså det där är så tillfredsställande. Jag måste göra en cool slide. Prova om du kan göra en slide och så attackerar du i luften samtidigt. Sprang du hela vägen upp? Ja, ja, man ska ha maximum. Jag fick inte in lika bra. Bam, bam. Jag springer från fort och fan. Uh-oh. No worries. Du borde kunna ta dig tillbaka ganska snabbt. Just stay calm and focused. Är du lugn, man? Ja. Vad hände med mig? Varför flög jag hit för? Jaha, okej. Han börjar rearrangea sig själv lite grann. Make for its head. Nu ska vi fan ut på huvudet. Var är du nu? Jaha, du ska flyga dit. Tillbaka. Just det. Jag klättrar och har mig. Du klättrar runt där uppe. Mm-hmm. Kan du se mig? Ja. Det är bara kolla rakt upp så ser jag dig. Du borde ju fan se mig. Jag kommer att kliva på hans huvud snart. Ja, nu är jag på han också. Så. Var då? Några klättersteg under dig. Kanske. Ska se. Kom jag. Åt vänster. Var är du? Här. Ja, men kolla. Okej, nu ska vi upp. Och så ska vi akta oss för stenarna. Det är ont om de prickar en. Nu får jag en sten rätt i ansiktet, eventuellt. Nej. Lugnt, lugna pucks. Lugna pucks. Ska vi se. Upp fort som fan. Här har vi mining point. Det är bara att ta allt. Och så längst ut. Och nu kan jag säga till dig att du inte vill falla. Then you're dead. Nu står vi på fucking... Alltså fattar du hur inte höjdrädd man ska vara här? Jag får nästan lite svindel bara att sitta här och titta. Nu kan jag råka slå iväg dig en sak. Nej, Pontus! Det är fan dangerous då här. The club one is too... Okej, jag ska prova. Okej. Om du backar nu ska jag göra en combo. Och jag är rädd att jag kommer slå iväg dig om du står där. Bam, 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 bam. Oh! Jäklar. Så, nu är han sur. Nu är han sur. Ja, han är inte... Ska vi tillbaka? Happy. Ja. Oh!
Nu ska vi hitta den här hardcoren. Det är bara att ta sig ner, fort som fan. Jag ska slänga sig ner. Oh shit. Du kom flygandes. Klättra där för noobs. Jag vill bara ta mig ner safe, eller på säga. Han borde flytta om sig, tycker jag. Snart. Vi ska slå på. Men han kan hoppa här, hoppa hit på sidan. Och så missar jag! Fucking hell! Det var inte dit jag ville. Ramla ner till jävla avgrunden. Ja, det är bara för mig att klättra. Det är bara för mig att klättra. Och sen den sista magma. Den sista är, alltså man ska klättra upp och sen gå in i som ett hål. Ja. Basically. Okay. Men han brukar rearrangea sig själv, alltså själva, vad säger man? Hela byggnaden. Så att säga. Ska se om man kan klättra här på sidan. Jo. Det gick. Ska se, för det är alltså, rakt. Står ju typ på. Ja, jag vet. Jag tror att vi ska väl lite hitåt, tror jag. På något sätt ska vi liksom klättra in igen. Ska se om det är här. Jag tror att det är här. Jo, jajamän. Här är det. Eller? Vad är det här för någonting? Nej, det här är något annat. Vänta, åh, oh, vänta, okej, okay, det var visst här. De bara vrider på sig. Vart tog du vägen då? Ja, jag klättrade ner dit man skulle, men jag hamnade liksom när den var på väggen, så nu har han vrider på sig. Ja. Så det är bara att hitta mig. Du måste klättra upp och sen... Jag vet inte om man kan klättra upp. Åh, oh, shit. Nu är det intens alltså. Går du klättra upp här? Ja, här går du klättra upp. Oj, oj, oj. Ja, men inte dig. Omsatt. Alltså, du är rent inne igen nu, eller? Ja. Yes! Och så blir jag prickad. Boom! Jag vet inte vad jag ska göra för att han ska inte mosa mig, men det där gick ganska bra. Hittar du? Jag är på väg uppåt. Mm. Du ska upp och sen ner, men jag tror att... Jag kan hinna slå sönder den, eventuellt. Här borde du vara. Eller? Nej, jag ska ner här. Mm. Okay. Ja, där är du. Hallå. Hallå, hallå. Boom. Oh, boom. Oh, backa, backa, backa. Fuck. Annars blir det sådär. He's getting a bit mad up in here. Okej, okay, nu har vi sabbat magma-coursen, så det bara klättrar upp fort som fan. Kom igen då, Marco! Kom igen, klättra då för fan! Kom igen! Det här är en sten. Nu vet jag inte var som vi ska åka. Ska vi hoppa ner? Woohoo! Yes! Står ingen... Jaha. Det är bara hoppa. Jag tänkte på det, alltså deras knän. Helt bortsprängda typ. Då måste jag operera in liksom i knäna. Här kan du inte ens vara, eller va? Och där ser jag en ställe du kan mina på. Oh jävlar, jag flyger åt pipsvängen här. Kom igen, nu ska jag mina här. Dupidupidupidup. Oh, mining. Vars ville han att vi skulle? Jag vet, det står ju typ ingenting. Eller? Då antar jag att vi bara ska vänta lite, för han lär ju... Han är ju snart framme vid den andra breachen, du ser, han går ju framåt. Så han är ju snart framme vid den här andra muren. Mm. Ska se om jag kan se den. Klättrar upp här. Jo, du ser, han är snart framme vid nästa mur. Så att för oss är det egentligen bara att chilla lite. Vi var så snabba, förstår du? Too fast.
Too fast, too furious. Åh, vänta, just fan. Vässa vapnet. För guds skull. Där har vi en till mining point. Nu verkar han ju ska hugga här. Don't do it. Kom, så röst en lava. Nu borde han ju... Han rör sig framåt hela tiden nu. Så nu kommer han ju slå till. Blam. Ready your binders. Fire! Oh nej. Uh-oh. The black figure in the sky. What? We need to get up on his shell right now. Okej, okay, vi ska flyga med Wingdrake. That's a dragon. That's a dragon on a dragon. Inception style. Okej, okay, så just nu ska vi slåss mot den här nördgiganten på en drake. Så det är en drake på en drake. Dragception. Jag kan dock säga att... Träffa mig inte ens. Jag kan dock säga att vi har ingen chans. Det är inte meningen att vi ska vinna någon annan år. Exakt. Åh nej! Jag har landat en gång, jag får inte en annan gång. Come on. Jag bara vävar på. Hey. Vad händer? Jag säger ingenting. Okej, nu ropar de där. Ja. Cutscene. Jag fick ingen cutscene, men det fick du. Ja. Det var den questen det. Marco har nu blivit en man. Helt enkelt. Yay! Finally! Finally he has become a man. Så hoppas ni gillar den här lilla videon, så ses vi igen i nästa avsnitt. Ha det gött, bye bye. Bye.